täcke Kung Tung, blått Hoppas Express, vitt Amarillo, svart Ivy Hall Express, sex Human, gul täcke och svartvitt Darwin. Där går boxen upp. Åh, en jämn start, mycket jämn start, men det är väl nummer fyra. Ivy Hall Express, nu har nummer ett, Kung Tung, tagit ledningen. Men ut på utsidan kommer Human och utmanar. Aj, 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 aj. Aj, aj, aj. Det där blev stökigt. Nummer tre är första vid mållinjen, tror jag. Vi ska vänta på målfoto. Grattis, Kattis. Årets första seger. Ja, överraskande nog. Nej, jag tror du väntade. Jag tror du väntade. Visste att han skulle vinna idag. Han gör ett riktigt bra lopp, ja. Han gör ett riktigt bra lopp. Gör det? Jag har så svårt att se att han springer. Ja, grattis. Tack så jättemycket.